Ai, Jesus, meu. Cuba! Isso, mano. Paquete. Paquete. Tapete. Tapete, papel. Öppna. Ja. Ett paket. Brukar du öppna paket? Varsågod. Alla hjärtans dag. Hä? Ska du öppna? Öppna ny. Öppna. Öppna. Öppna nu. Det är bara du som har bajsat på väggen där. Den är till Mocky. Öppna. Grattis Mocky på alla hjärtans dag. Ska du inte hjälpa mamma att öppna? Öppna. Du får öppna. Du får leka med du. Du får bus. Nej. Nej. Alla hjärtans dag. Gillar du inte öppna mammor då? Det är så mycket att tycka om paket. Paket? Det här är paketet. Jag kom igen. Jag kom igen. Här, öppna. Öppna. Öppna då. Öppna. Öppna då. Är det bra, Gizmo? Kom igen. Nej, nej. Här, här är det. Här. Öppna. Öppna. Här. Det är nojen när pappa filmar. Titta, jävlar. Vem är det? Il est mamie. Tu devrais faire papa, il est mamie. Je vais faire ça la fuga. Vad jag gjort? Ska jag inte titta på den? Jo. No. Alltså, det var inget bra, det ska jag stå Jenny. Kom, ska vi ta med den här, ska vi visa något roligare. Ljus. Kom här med tavlan. Ska du sätta den där? Nej. Kom här med tavlan. Jaha, det lyser mörker. Kom, Gizmo. Kom Gizmo. Jaha. Vad fan? Jag har släckat ner. Paket med paket med paket. Från CD-on. Från CD-on. Grät. Du ser ut som en framskärten bak, skärten fram. Jag väntar fortfarande på min skiva från CD-on. Men det var en beställningsvara. Så får vänta tills 3-6 dagar. Vi ser vad Husse har beställt. Öja! Hej! Platon igen, som han svor som en borstbindel. Fy fan vad jag älskar det här spelet. I am loving it. Ja, du, det är också Gizmo. Fy fan. Alltså det här, jag trodde det här skulle vara skitbarnsligt och tråkigt när jag såg trailerspåret på nätet. Han vill pussas min mamma. Han håller om mamma. Gulle där, gubben. Ska vi gå ut? Ja. Men det här är för fan vad jag tyckte det var roligt. Rocky! Det här
här var kul, har jag för mig. Ja. Det är från alla filmer från, ja, inte den senaste då, men... Ja. Det hade vi förut också. Men då hade vi inte sett filmerna. Nej. Det jag tänkte, fan. Det här, alla fem första Rocky-filmer ska få frugan och digga Rocky. Alltså den här BH:n är ju så jävla ful, tycker jag. BH:n? Ja, men det är ju Lego för fan! Jag vill knulla denna Lego-flicka i baken. Aj, aj, aj. Let's go. Ska vi gå ut, Gizmo? Ska vi kolla vart Märta stavla hamna? Den hamnar här. Alltså vi missar en grej, det funkar inte när jag höll på att filma, men... The Diamonds på tavlan, det lyser i mörkret. Vad tyckte ni? Skriv en kommentar. Jag tyckte den var... Ja, inte helt nöjd, men... Du är aldrig nöjd. Jag är aldrig nöjd. För fan! Goodbye! Bye bye! Ah! Jag var kort på mig när jag var liten. Nu ska vi ut och bajsa, Gizmo. Ja. Åh, jävlar. Ha det fint så länge, så ses vi. Peace! Och rap. Och bajs.